Nästa vecka är det äntligen dags då för fotbolls-EM som jag har sett fram emot detta i Frankrike. Två av dem, eller fyrans laguppställning får vi väl säga. Första laget, det är ju Lasse Granqvist och Anna Bolin. Välkomna. Tack så mycket. Alla våra kollegor håller inte med. Men ni är ju en del av fyrans startelva får man gärna säga. Vi för deras talan här. Ja, det är fler. Olof Lund ska vi prata om en liten stund och Patrik Ekvall är med och en hel del andra. Jens Fjällström och sådär va? Anders Hanna Andersson. Marklund också. Hanna Marklund också. Vi är en norrländsk fägring i studion. Precis. Hörrni, vad ser ni mest fram emot? Alltså jag är ju sanslöst peppad på det här mästerskapet. Det känns som att jag har, sen det blev klart att Sverige förstås blev klara, men även att det ska spelas i Frankrike, detta fotbollsälskande, passionerade land. Mm. Det höjer ju essensen lite grann och känsla för det. Så att jag är sanslöst peppad på det mesta. Ja, kolla kartan här bara. Ni ser ju. Exakt, det är ju 10 olika spelplatser. 9 städer, det är ju 2 arenor i Paris. Stade de France och Parc des Princes, som vi alla känner till, där Zlatan har huserat i 4 år. Ja, det kommer bli otroligt häftigt och det kommer vara en invasion av fotbollsturister i detta land. Ja. Och det är det som är så häftigt när man får uppleva. Jag tycker gruppspelet är så häftigt att uppleva på plats också. Ja. När det bara vajar flaggor och det är alltid en extremt god stämning, tycker jag. Det känns ju härligt att få komma. Ja, det gör väl det. Du, Lasse, eller hur? Fyran kommer att sända vilka matcher? För Sveriges del, vad vi vet då. Vi sände Sverige-Belgien i den avslutande, i Nice, i den avslutande gruppspelsmatchen. Så de första 2 går på SVT då, Sveriges Television och så våra kollegor som har hand om Odilon och Italien. Men vi har öppningsmatchen, Frankrike-Rumänien, det öppnar ju på fredag. Och vi har finalen, just det. Och det öppnar den 10 juni och stänger den 10 juli. Också då på Stade France, som ju var den finalarena där Frankrike 1998 blev världsmästare. Det är en mytomspunnen arena. Ja, häftigt alltså. Det är väldigt mäktigt. Och det är där Sverige ska möta Irland också på Stade France. Sen hoppas vi att vi tar oss vidare, eller vi, ska man säga, att Sverige tar sig vidare. Det är ju rätt många lag som gör det, va? Ettorna och tvåorna såklart för alla grupper, men också rätt många treor. Så att vi har en liten chans där. Jo, det finns absolut. Det finns möjlighet. Men den första matchen är ju väldigt viktig mot Irland. På pappret så är det ju de som vi ska ha, eller som Sverige ska ha störst chans mot också. Jag tror att mot Italien kan det finnas en viss potential. Det är lite rörigt i deras trupp, ganska mycket skador och så vidare. Belgien blir ju riktigt tuffa. Förhoppningsvis är Belgien redan vidare i tredje omgången. Och då kan man ta någon extra pinne där. Kom ihåg VM 94 när Sverige tog poäng av Brasilien i avslutningsmatchen 1-1. Kenneth Anderssons klassiska lobbmål där, eller vad det nu var. Snyggt som tusan var i alla fall. Men jag ska säga så här, jag är lite nyfiken på det här svenska landslaget faktiskt. Och då tillhör jag de som har varit efter Österrike hemma i kvalet 1-4. Då var jag ju så deprimerad nästan. Ja. Men jag tycker det är lite nyfikenhet. Hamrén slutar, Andreas Isaksson slutar, Källström slutar. Och rätt mycket tyder ju på att även om han inte har bekräftat det, han väntar ju gärna och skapar lite extra rubriker längs. Men Ibrahimovic ska sluta. Och kopplar vi in, vi stod och pratade lite på förhand, några U21-spelare det här, så får du lite stänk utav, men jag blir rätt nyfiken på Om dessa unga U21-spelare, om de lyckas pika. Och, för det handlar ju om det, att många spelare måste prestera på absolut topp under ett mästerskap. Det är ju nyckeln i att lyckas. Och det räcker ju inte bara med en, utan det måste ju vara ett gäng. Och vi kan ju hoppas att alla de här unga stjärnorna som får chansen tar några extra kliv. Då finns det ju chans för Sverige att skrälla. För det är ju det de måste göra faktiskt. För att vi ska jag ser bilder från Båstad. Olof Lund befinner sig där nere. De ska ju träna här idag igen då. Sen är det match mot Wales imorgon, genrep. Men hörni, det som är lite smolk i glädjebägaren får jag väl ändå säga, det är väl säkerhetssituationen. Dels har det faktiskt varit ett terrorattentat precis utanför arenan Stade France, och du kommer åka ner och kommentera. Hur känner du? Känner du dig lugn, eller liksom, finns det en liten oro i dig? Det finns en oro. Jag tror att det är oundvikligt att det inte skulle göra det. Vi har fått träffa människor från franska säkerhetstjänsten som har berättat om hur de arbetar och förutsättningarna, och vi har också lärt oss lite hur vi ska agera när den här typen av händelser skulle inträffa. Det här är ju bilder från när de hade en övning här nu då, just utanför, att det blir en händelse utanför någon av arenorna, och vi vet ungefärligen hur vi ska göra. Vi har åtminstone fått lära oss lite mera, och det känns som man har tagit det ansvaret man kan göra för oss som ska åka dit då och hantera det här. Men vad ska vi göra? Alltså, vi kan ju inte, man kan inte vara mer än uppmärksam och titta på sin omgivning och se och försöka följa vad som händer. För vi ska förflytta oss från den ena arenan till den andra. Och vi är i ett land som där det nyligen var och det allvarligt terror. Det råder ju undantagstillstånd i Frankrike. Och det är ju anmärkningsvärt i sig att det spelas ett mästerskap under
de här, alltså, i de här förutsättningarna. Mm. 10 miljoner fotbollsturister, man får ju kalla dem så, räknar man med ska inta Frankrike. Det kommer vara en otroligt mängd supportrar som kommer resa runt. Och det man fortfarande är ganska oroad över, det är ju de här fanzonerna. Det har varit en väldigt stor snackis i Frankrike också, hur man ska garantera säkerheten på de här olika platserna. Till exempel i Paris så kommer det vara en fan som vid Eiffeltornet som kommer ta 100 000. Kommer det finnas plats för där. Och man räknar ju med att är det 100 000 beväpnade poliser, säkerhetspersonal kommer att arbeta med det här mästerskapet. Mm. Så att man, ja, satsar ju rejält på det förstås. Men jag tänkte på när vi sände träningsmatchen här i veckan. Det var ju inget terrordåd, tack och lov, men det var någon som kastade någonting på dig, ja, när du stod vid arenan. Jo, man vet ju inte vad det är då heller på något sätt. Här ser vi. Det är första gången jag ser vad som händer faktiskt. Ja. Där ser ni att den studsar ganska så högt, och det innebär att den kommer nog ganska högt uppifrån. Jag skulle tippa på andra etagen. Jag är ju helt oberedd på det. Jag vet ju inte vad det är för någonting, vilket var läskigt i sig, för det kändes på riktigt som så här småsten, att jag blev träffad av någon form av något riktigt hårt föremål. Nu visar det sig vara en godisbit. Alltså men det är ju så förbannat kockat. Men, och det är ju inte liksom bomber och granater och IS-terror så att säga. Men det är ändå, där ser man hur lätt det är att komma till på något men sätt. Men vi kan ju, jag tycker inte man kan säga att nu var det en lakridsbit och då är det ett skämt. Och då ska man ta det med en klackspark och skratta åt. Företeelsen. Liksom, företeelsen att vi kastar saker på varandra. Var kom den ifrån? Varför måste vi göra det? Kan vi inte skita i det? Liksom? Ja. Det är lite korkat. Sen är min syn i det vi frågar, när vi pratar om vad som vänt terrorhotet mot EM i Frankrike, att, och vi har pratat om det vid något tillfälle tidigare också, att jag är medveten om att det är en risk att åka dit. Jag är medveten om att det finns ett starkt hot till och med. Mm. Men det är mitt sätt att försöka stå upp för det fria samhälle vi lever i, den demokratin vi har och det samhället jag vill leva i och som jag är stolt över att få vara en del av. Jag vill stå upp för det, och det gör jag genom att, och jag tycker, var och en får säga vad den anser, men jag tycker att man i det här läget ska genomföra turneringen i Frankrike. Helt rätt. Och det kommer ju vara tusentals svenska supportrar, tiotusentals svenska supportrar, ännu fler kanske till och med. Pratar vi hund? Det kommer vara väldigt många svenska supportrar som kommer vara där i alla fall. Ska vi ändå avsluta med liksom ett peppmål, känner jag. Ett mål som vi alltid kommer bära med oss. Vi får titta på det här. Ett mål från EM 2004 som jag vet att Lasse, du håller högt. Anna håller det också högt. Ja, men titta, det där är ju vansinnigt häftigt. Ja, vansinnigt. Det där kan vi ju frossa i och psyka italienarna på vägen. Titta på de svenska supportrarna där. Ja. Och det är alltså Vieri på mållinjen och han hoppar rätt högt, ser ni. Ja. Och han når inte bollen. Det är helt magiskt mål. Jag tycker det är svensk fotbolls, om inte det vackraste, så ett av de vackraste. Ja, alltså, definitivt. Och vi hoppas ju att Zlatan Ibrahimovic ska kunna bjuda på lite fler mirakulösa mål. För det kommer faktiskt behövas. Hoppas på det. Men, tänk på det. 92 vann Danmark i Europamästerskapet. De blev inbjudna sent. Det var krig i Jugoslavien. Ingen hade räknat med det. 12 år senare, 2004, vann Grekland just den där turneringen i Portugal. Det var ingen som hade räknat med det heller. Det har gått 12 år ytterligare. Vi ska till Paris. Det finns skrällpotential. Ja. Hörrni, ta det försiktigt. Ni gör alltid ett kanonjobb. Vi håller tummarna och så ska vi besöka Olof Lund lite senare i Båstad. Sköt om er. Detsamma. Och så att vi ses snart igen. Ja, verkligen.